Myra. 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 Björn. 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 Katt. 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 Hund. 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 Ko. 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 Räv. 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 Groda. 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 Häst. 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 Lejon. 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 Mus. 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 Myra. Myra. Björn. Björn. Katt. Katt. Hund. Hund. Ko. Ko. Räv. Räv. Groda. Groda. Häst. Häst. Lejon. Lejon. Mus. Mus. Gris. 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 Valp. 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 Kanin. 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 Su. Su. Su.
Zoo. Klassrum. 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 Bok. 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 Klocka. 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 Skrivbord. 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 Dörr. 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 Golv. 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 Gris. Gris. Valp. Valp. Kanin. Kanin. Zoo. Zoo. Klassrum. Klassrum. Bok. Bok. Klocka. Klocka. Skrivbord. Skrivbord. Dörr. Dörr. Golv. Golv. Blomma. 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 Vän. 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 Lektion. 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 Gryta. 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 Stol. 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 Kropp. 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 Arm. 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 Ben. Ben.
Ben. Ben. Fot. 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 Ansikte. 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 Blomma. Blomma. Vän. Vän. Lektion. Lektion. Gryta. Gryta. Stol. Stol. Kropp. Kropp. Arm. Arm. Ben. Ben. Fot. Fot. Ansikte. Ansikte. Öga. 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 Näsa. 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 Öra. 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 Mun. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Nötkött. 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 Bröd. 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 Godis. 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 Kyckling. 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 Öga. Öga. Näsa. Näsa. Öra.
Öra. Mun. Mun. Nacke. Nacke. Mat. Mat. Nötkött. Nötkött. Bröd. Bröd. Godis. Godis. Kyckling. Kyckling. Ägg. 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 Fisk. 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 Sylt. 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 Potatis. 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 Ris. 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 Socker. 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 Vatten. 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 Mjölk. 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 Öppna. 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 Stänga. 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 Ägg. Ägg. Fisk. Fisk. Sylt. Sylt. Potatis. Potatis. Ris. Ris. Socker. Socker. Vatten. Vatten. Mjölk. Mjölk. Öppna. Öppna. Stänga. Stänga.
komma, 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 gå, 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 gå. Se, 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 se. Kolla på, kolla på, kolla på, kolla på. Lyssna, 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 lyssna. Säga, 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 säga. Sitta, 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 sitta. Börja, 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 börja. Ring upp, ring upp, ring upp, ring upp. Hjälp, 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 hjälp. Komma, komma, gå, gå, se, se, kolla på, kolla på. Lyssna, lyssna, säga, säga, sitta, sitta, börja, börja. Ring upp, ring upp. Hjälp, hjälp. Känna till, känna till, känna till, känna till. Göra, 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 göra. Tärningar, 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 tärningar. Koka upp, koka upp, koka upp,
Koka upp. Baka. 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 Steka. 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 Vilja. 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 Ha. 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 Köpa. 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 Promenad. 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 Känna till. Känna till. Göra. Göra. Tärningar. Tärningar. Koka upp. Koka upp. Baka. Baka. Steka. Steka. Vilja. Vilja. Ha. Ha. Köpa. Köpa. Promenad. Promenad. Springa. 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 Hoppa. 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 Dansa. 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 Spela. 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 Fånga. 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 Sjunga. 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 Simma. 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 Skära. Skära.
Färra. Färra. Dra. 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 Rör. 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 Springa. Springa. Hoppa. Hoppa. Dansa. Dansa. Spela. Spela. Fånga. Fånga. Sjunga. Sjunga. Simma. Simma. Skära. Skära. Dra. Dra. Rör. Rör. Gråta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tacka. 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 Träffa. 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 Tvätta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Flyga. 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 Vänta. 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 Sluta. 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 Dö. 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 Gråta. Gråta. Tycka om. Tycka om. Tacka.
Tacka. Träffa. Träffa. Tvätta. Tvätta. Ha på sig. Ha på sig. Flyga. Flyga. Vänta. Vänta. Sluta. Sluta. Dö. Dö. Slips. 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 Leva. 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 Efter. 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 Igen. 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 Av. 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 Ner. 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 Tidigt. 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 Nu. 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 Ut. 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 Mycket. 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 Slips. Slips. Leva. Leva. Efter. Efter. Igen. Igen. Av. Av. Ner. Ner. Tidigt. Tidigt. Nu. Nu. Ut. Ut. Mycket. Mycket.
När. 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 Vår. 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 På. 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 I. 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 Lycklig. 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 Trevlig. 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 Kall. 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 Häftigt. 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 Varm. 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 Värma. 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 När. När. Vår. Vår. På. På. I. I. Lycklig. Lycklig. Trevlig. Trevlig. Kall. Kall. Häftigt. Häftigt. Varm. Varm. Värma. Värma. Ljuv. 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 Stor. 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 Små. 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 Rena. Rena. Rena.
Rena. Smutsig. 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 Torr. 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 Våt. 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 Snabb. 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 Långsam. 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 Bra. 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 Ljuv. Ljuv. Stor. Stor. Små. Små. Rena. Rena. Smutsig. Smutsig. Torr. Torr. Våt. Våt. Snabb. Snabb. Långsam. Långsam. Bra. Bra. Dålig. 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 Hård. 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 Lätt. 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 Hög. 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 Låg. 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 Lång. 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 Kort. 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 Gammal. Gammal.
Gammal. Gammal. Ung. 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 Fattig. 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 Dålig. Dålig. Hård. Hård. Lätt. Lätt. Hög. Hög. Låg. Låg. Lång. Lång. Kort. Kort. Gammal. Gammal. Ung. Ung. Fattig. Fattig. Rik. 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 Färg. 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 Grön. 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 Röd. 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 Gul. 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 Svart. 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 Blå. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Get. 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 Rik. Rik. Färg. Färg. Grön.
grön, röd, röd, gul, gul, svart, svart, blå, blå, delfin, delfin, elefant, elefant, get, get, anka, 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 orm, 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 bröst, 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 axel, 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 tumme, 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 tå, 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 tand, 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 mage, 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 knä, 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 tillbaka, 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 anka, anka, orm, orm, bröst, bröst, axel, axel, tumme, tumme, tå, tå, tand, tand, mage, mage, knä, knä, tillbaka, tillbaka,
armbåge, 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 jobb, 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 jobb. Sjuksköterska, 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 lärare, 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 lärare. Polis, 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 familj, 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 familj. Får, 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 mor, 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 mor. Farfar, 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 mormor, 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 mormor. Armbåge, armbåge, jobb, jobb, sjuksköterska, sjuksköterska, lärare, lärare. Polis, polis, familj, familj, får, får, mor, mor. Farfar, farfar, mormor, mormor, dotter, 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 dotter. Moster, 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 farbror, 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 farbror. Brorsan, brorsan, brorsan,
Brorsan. Väska. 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 Penna. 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 Linjal. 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 Suddgummi. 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 Anteckningsbok. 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 Sax. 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 Dotter. Dotter. Moster. Moster. Farbror. Farbror. Brorsan. Brorsan. Väska. Väska. Penna. Penna. Linjal. Linjal. Suddgummi. Suddgummi. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sax. Sax. Lim. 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 Frukost. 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 Middag. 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 Kök. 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 Fläsk. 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 Peppar. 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 Vegetabiliska. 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 Gaffel. Gaffel.
Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Tallrik. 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 Lim. Lim. Frukost. Frukost. Middag. Middag. Kök. Kök. Fläsk. Fläsk. Peppar. Peppar. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Tallrik. Tallrik. Kläder. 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 Caps. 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 Stövlar. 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 Jacka. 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 Byxor. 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 Kjol. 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 Strumpor. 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 Skjorta. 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 Cykel. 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 Kläder. Kläder. Caps. Caps. Hatt.
Hatt. Stövlar. Stövlar. Jacka. Jacka. Byxor. Byxor. Kjol. Kjol. Strumpor. Strumpor. Skjorta. Skjorta. Cykel. Cykel. Fotboll. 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 Volleyboll. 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 Studie. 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 Anlända. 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 Avsluta. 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 Punkt. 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 Lära. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Fråga. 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 Svår. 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 Fotboll. Fotboll. Volleyboll. Volleyboll. Studie. Studie. Anlända. Anlända. Avsluta. Avsluta. Punkt. Punkt. Lära. Lära. Lära sig. Lära sig. Fråga. Fråga. Svår. Svår.
Läsa. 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 Tala. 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 Prata. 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 Skriva. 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 Tror. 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 Förstå. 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 Beröm. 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 Resten. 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 Prova. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Läsa. Läsa. Tala. Tala. Prata. Prata. Skriva. Skriva. Tror. Tror. Förstå. Förstå. Beröm. Beröm. Resten. Resten. Prova. Prova. Använda sig av. Använda sig av. Ringa. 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 Hacka. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Dryck. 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 Äta. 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 Behöver. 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 Räkna. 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 Betala. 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 Vita. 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 Ringa. Ringa. Kock. Kock. Hacka. Hacka. Fylla. Fylla. Dryck. Dryck. Äta. Äta. Behöver. Behöver. Räkna. Räkna. Betala. Betala. Vita. Vita. Ge. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Låna. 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 Sälja. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Måla. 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 Inbjudan. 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 Hitta. Hitta.
Hitta. Hitta. Tryck. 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 Tå. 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 Ge. Ge. Skaffa sig. Skaffa sig. Låna. Låna. Sälja. Sälja. Njut av. Njut av. Måla. Måla. Inbjudan. Inbjudan. Hitta. Hitta. Tryck. Tryck. Tå. Tå. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Växla. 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 Sväng. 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 Följ. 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 Skrika. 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 Känna. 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 Ursäkt. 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 Hoppas. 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 Oroa. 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 Kärlek. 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 Ha sönder. Ha sönder. Växla. Växla. Sväng.
Sväng. Följ. Följ. Skrika. Skrika. Känna. Känna. Ursäkt. Ursäkt. Hoppas. Hoppas. Oroa. Oroa. Kärlek. Kärlek. Hata. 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 Leende. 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 Skratt. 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 Sova. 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 Dröm. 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 Kontrollera. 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 Borsta. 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 Kör. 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 Besök. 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 Arbete. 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 Hata. Hata. Leende. Leende. Skratt. Skratt. Sova. Sova. Dröm. Dröm. Kontrollera. Kontrollera. Borsta. Borsta. Kör. Kör. Besök. Besök. Arbete. Arbete.
Döda. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fröken. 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 Plocka. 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 Sätta. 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 Passera. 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 Uppsättning. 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 Bära. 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 Post. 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 Skicka. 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 Döda. Döda. Ha kvar. Ha kvar. Fröken. Fröken. Plocka. Plocka. Sätta. Sätta. Passera. Passera. Uppsättning. Uppsättning. Bära. Bära. Post. Post. Skicka. Skicka. Flytta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Håll. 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 Falla. Falla. Falla.
Falla. Blåsa. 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 Växa. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lila. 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 Känsla. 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 Flytta. Flytta. Stanna kvar. Stanna kvar. Håll. Håll. Falla. Falla. Blåsa. Blåsa. Växa. Växa. Brun. Brun. Grå. Grå. Lila. Lila. Känsla. Känsla. Arg. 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 Ledsen. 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 Förlåt. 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 Väder. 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 Blåsigt. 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 Molning. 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 Sur. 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 Salt. Salt.
Salt. Salt. Ensam. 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 Skön. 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 Arg. Arg. Ledsen. Ledsen. Förlåt. Förlåt. Väder. Väder. Blåsigt. Blåsigt. Molnig. Molnig. Sur. Sur. Salt. Salt. Ensam. Ensam. Skön. Skön. Söt. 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 Ful. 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 Hungrig. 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 Dyr. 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 Billig. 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 Närvarande. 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 Bra. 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 Snabbt. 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 Höger. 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 Runda. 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 Söt. Söt. Ful. Ful. Hungrig.
Hungrig. Dyr. Dyr. Billig. Billig. Närvarande. Närvarande. Bra. Bra. Snabbt. Snabbt. Höger. Höger. Runda. Runda. Sjuk. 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 Bära. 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 Säker. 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 Törstig. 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 Tjock. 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 Dunn. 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 Svag. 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 Stark. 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 Både. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sjuk. Sjuk. Bära. Bära. Säker. Säker. Törstig. Törstig. Tjock. Tjock. Dunn. Dunn. Svag. Svag. Stark. Stark. Både. Både. Tvärs över. Tvärs över.
Runt. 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 Bakåt. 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 Bakom. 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 Kanske. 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 Aldrig. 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 Ganska. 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 Tillsammans. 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 Innan. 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 Alltid. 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 Mellan. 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 Runt. Runt. Bakåt. Bakåt. Bakom. Bakom. Kanske. Kanske. Aldrig. Aldrig. Ganska. Ganska. Tillsammans. Tillsammans. Innan. Innan. Alltid. Alltid. Mellan. Mellan.